att mina danser är fantastiska. Tack för att du gör programmet så jävla bra. Det är en del nytt snygga tjejer i den serien alltså. Årets ord. Kommer fuldansa hela kvällen. Ja, men för att han gillar faktiskt rödvin riktigt mycket. Kanske ännu mer än vad jag gör. Nummer ett. För att hon är jävligt cool och öppen. Jag har ju inte kommit dit ännu, men... Ska vi inte ta och slappna av istället för att snacka om mina dreads?